Därför ses inte Marcolito Salo och hans bror Mikko, sanningen om relationen. Marcolio, Lito Salo har ett busigt sinne och ibland drar han det lite långt, bekräftar lillebror Mikko. De maldes det på länge, säger han i en intervju med Hänt. Marcolio, Lehto Salo, 48, och mamma Irma Lehto Salo, 68, har blivit en älskad duo i samband med tittarsuccén Marco Irma. Till alla fans kom nyligen ett glädjande besked, det blir en säsong 3. Ni kommer att se oss igen. Säsong 3, säger Irma i ett klipp på TV4s officiella Instagram och Marco fyller i. Ja, på gott och ont. I TV4, efter årsskiftet. Nu har vi en liten twist på säsongen. Vi kommer umgås för mycket. För mycket faktiskt, jubb, fyller Irma i. Men det har varit mysigt ibland, säger Marco sedan. Ja, ibland, kanske 2 gånger. Annars bråkar vi jättemycket, tillägger hon lite skämtsamt. Den här härliga och lättsamma jargongen är det som gör att många älskar att titta på dem. Och den verkar råda i hela familjen. När Marcos lillebror Mikko fyller år brukar nämligen storebrorsan jäklas lite med honom. Brorsan fyller 40 idag. Ring han och säg grattis, han kommer bli så glad, skrev Marco exempelvis på Instagram i fjol, följt av Mikkos riktiga nummer. Mikko Lito Salo om relationen till storebror Marco och mamma Irma. I år hängde han, bara, ut honom och hans nummer i radion, förklarar Mikko när Hänt ringer för att se hur han känner för Marcos udda skojande. Förra året slutade telefonen aldrig att ringa, berättar han vidare. De maldes det på länge, länge, länge. Men nu så körde han det i radio bara. Nä, men det är ett roligt prank, säger Mikko lugnt. 41-åringen arbetar som rörmokare och bor i Umeå med sin sambo och 2 barn. Om han kan tänkas synas i den nya säsongen av Marco Irma vet han inte. Hur känns det att mamma blivit superkändis över en natt? Det är roligt. Jag är jätteglad för hennes skull. Det är superduper, säger Mikko till Hänt. Relationen är således bra, men det är en sak som stoppar dem från att umgås mycket ändå, förklarar Mikko. Kanske inte helt otippat, det långa avståndet. Hur blir julen? Firar ni tillsammans hela familjen Lito Salo? Nej, vi kommer att fira här uppe och jag tror att de kommer att vara där nere. Ja, det är ju några mil. Ja, men exakt. Vi träffas lite titt som tätt men har väl lite planer på olika håll.